Då har vi alltså tre quester. Nice. Sample of Scorpid Venom Collector. Okej. Okay. Ta väl och samla upp det också. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Här hade vi en Scorpion. Vad vi ska göra med den här då? Summons a poison extract totem the last... Jaha, okej. Ta väl och summa den då. Sen... Jaha, då fick den det direkt. Och bara sätta ner den och sen... dra dit en skorpion. Här hade vi några till skorpioner. Vi hade en där uppe också som jag kan ta sen. Du, skorpion. Tja. Sätt ner totemet. Bra. Vad fan, kan du... Ja, sådär. Kan vi ta den här också. Undrar ifall man kan dra hit den. Nej, fan. Måste sätta upp en till innan den där. Nice, tre där. Oh, jag håller på där! Aj, det märkte jag inte. Den död. Och så dör du nästa. Nice. Fan, vi kan ta och lägga Berserk på någon vettigare. Kör E. Eller V brukar jag ha. Brukar jag ha dem på. Liksom cooldowns och sånt. Kan vi ta och döda till sån här. Kan vi ta och sätta ner totemet. Bra, behöver två till såna här Venom saker. Vad fan, kan du dö eller? Bra. Tjena Scorpid, Rale. Jag tänkte ta och döda dig om det går bra. Och ta ditt gift. Så där, då behöver vi en till. Där bort en till skorpion. Skitbra. Dö, sådär. Jag sätter ner det här. Kan vi ta och döda dig. Sådär, då har vi alla dem. Då ska vi ända ner dit. Men vi kan springa förbi Senjin Village för att lämna in questen. Ligger ju nästan på vägen. Så det kan vi ta och göra. Bam, bam. Kan ta och rolla lite. Yeah. Rolla en till gång. Fan, heter jag Jenkins för? Jag vill inte ha någon jävla Jenkins titel eller någon annan. Fan, ska vi ha då? The Hallowed. Yeah. The Hallowed titeln får man om man gör, tror jag, alla achievements i Halloween eventet. Så, då har vi de två där borta. Ska vi springa bort dit. Det är Purge, The Valley och The War of Northwatch Aggression. Ska ta och springa bort dit. Kan ta och rolla lite fler gånger. Roll, roll. Fan, roll är riktigt nice. Man kommer fram lite snabbare än om man bara gick. Tjena, Baujajess. Okej. Face Troller. Fint namn. Inte för att jag har något finare namn. Trollador lol. Kan vi ta och rolla igen. Hopp, hopp. Se om vi hittar på någonting här inne. Här var en död. Här var en till död. Jaha. Kan vi stöta på några som inte är döda? Attack plans. Ska det vara några plans här, tror jag. Här var det. Så, då har vi eldat upp den. Kan vi hitta på någon annan plan, tror jag. Det är säkert den som har varit här och precis gjort questet som har dödat massa. Se om vi kan hitta på några plans här. Oj, här var en sån här. Så vi kan ta och döda. Tjena Northwatch Infantryman. Tänk ta och döda det om det går bra. Fast så dodgean. Sådär ja.
Aha, det är Unknown som har varit här inne och köttat. Ja, då kan vi springa och ta in och elda upp de här plansen i alla fall. Här var det några som jag kan i alla fall ta där. Han dör med dig. Nej, du hämtar en jävla kompis. Pow, pow. Men ta och dö då. Vadå parry? Så. Där ja. Ska vi hitta något plans här tror jag. Eller inne? Ja, där var den. Och här inne var den. Så, Orgrimmar. Attack plan Orgrimmar. De skulle antagligen attackera Orgrimmar. Men nu brände jag sönder deras plan. Så då kan de antagligen inte göra det. Eller de måste väl göra en ny plan antagligen. Vart är nästa då? Kan det vara hit då, tro? Antagligen vid det här campet. Daytov var dödad också. Oh, ja! Slog han i huvudet med min jävla stav. Som en boss liksom. Nice. Northwatch Ranger. Han ligger och... Ah, fan, så vaknade han. Han låg kanske bara och vila så hörde han mig. Så ska vi hitta på den där plansen här då. Här var de. Senjin Village Burn. Så. Fan, vi ska döda fem till sån, eller sex till sån här. Eller sju till och med. Ja. Får väl ta och göra det. Sådär. Räknas de här tror jag. Tror inte det. Eller? Nej, det gjorde de inte. Men vi kan ta och döda den här. Den här borde gillas. Fan vad gör? Jag glömde bort vad den här gör. Gör den bara damage? Causing your attack to ignore. Jaha, den ger en debuff på motståndaren också. Sådär, då behöver vi döda fem till. Ska vi ta hitta på fem då? Där har vi en. Och två till där. Ja, vi har några i alla fall att döda. Kan ta och dra bort han dit. Ah, nu kommer till. Nice. Behöver vi inte springa bortåt. Ja! Ja! 38, 12, 19. Men vad fan, så drar han evasion. Fan. Jävla skit. Kan vi väl ta bort och döda dig då? Under tiden evasion är på. Ja, nu gick det av. Sådär. Ja, men jävla evasion. Kan väl ta och springa bort hit då, under tiden hans evasion går ut. Sådär. Kan vi ta och döda dig då? Dö! Så, och så hade vi två kvar. De bör... Var inte en till här? Jo, här var det. Haja! Han som jag inte slår på drog evasion. Åh, vad nödvändigt fan. Och inte jättemycket HP kvar. Ah, jag kan ta döda den här, tror jag. Dör då! Yes, nice. Så då är vi klara med den. Kan vi ta och springa tillbaka till sängen. Kan rolla lite. Hopp, hopp! Så då tar vi och gör det.